Välkomna till en ny video och välkomna till världens vackraste bänk. Sägs det i alla fall. I alla fall på bänken står det. Vi har tagit oss till norra Spanien. Och här är väl en local som har satt ut en bänk och skapat liksom en grej så att det är flera har gjort det för att dra hit folk liksom. Den står bara helt random med en jättefin utsikt. Sjukt. Jävlar vad fint. Shit. Du grottar den här? Ja. Bänken i sig var väl inte det vackraste man har sett, men locationet gör ju att han var rätt skön. En rolig grej ändå. Jävla utsikt. Shit. Jag lyckas pricka in en dag det är typ 30 grader varmt. Det är sjukt varmt. Helt otroligt. Det är skönt att hoppa in i bilen här. Gött med Asien. Vi är tillbaka i bilen och har siktet på att fortsätta längs havet, eller om man säger kusten. Oj, men lite lustigt för vi har ju filmat typ varje dag sedan vi lämnade Kanarieöarna. Vi vill ha några dagar och inte filma. Och så tänkte vi bara åka och ställa oss på någon chillparkering typ. Men alla vi körde till var typ inte nice, eller inte tillräckligt nice i alla fall för att stanna. Så det slutade med att vi hamnade i nu ska vi se vad heter den? Pilgrimsstaden. Aha. Santiago. Som alltså då är typ en helig stad. Så den utforskade vi utan att filma någonting. Eller jag filmade lite till Instagrammen, så de som är nyfikna på stan får gå in där och kika. Sjukt fin stad. Och myllrade av ställen och restauranger och kullersten och... Det var, är ni i norra Spanien så är det verkligen sevärt. Och så många vandrare som man såg. Här pilgrimsvandringar. Ja, det var coolt att se. Så det trillade vi på. Så sjukt annorlunda natur här också. Och hus. Omgivningarna liksom. Det påminner verkligen om, vad sa det? Det var skottländska. Ja, men mer lite så... Ja, keltiskt, ja. Det är coolt. Men lite irländska vibbar, eller skottländska vibbar.
riktig vibe här. Jäklar vad flummigt. Jag känner typ igen det kommer det säkert någon annan. Det kan inte ha varit. I don't know. Nej, det kan jag inte tänka mig. Vi är på väg till Playa de las Catedrales kanske, tror jag man heter. Det är så här stora triumfbågar som krycklar formad i vattnet. Som man bara når vid lågvatten. Så vid högvatten så försvinner hela stranden, så kan man inte gå ut på den. Så nu har vi lite race against tide kanske man kan säga. Men man vill i alla fall komma vid lågvatten och det var 1:30 som lägst idag. Och klockan är nu 2:30. Så vi kommer komma kanske, vi har en bit kvar också. Kommer väl komma vid 1,5 timme typ senare. Än när det var som lägst. Hur mycket det gör då? Nej, eller hur? Det känns ändå som att vi borde kunna gå ner på stranden. Högvattnet är ju inte förrän typ i 8 eller någonting sen. Så vi får hålla tummarna helt enkelt. Att vi kan gå ner och kolla där vi har kommit. Annars har vi drönaren. Annars har vi drönaren, ja. Thank God for the drone. Touchdown. Bara in och sätta på mig något lite svalare än västen, tror jag. Ja. Sen drar vi ner och kollar. Ja. Känns som att det kan vara lite halt. Oj. Vad sjukt att det här är under vatten sen. Det fylls av man ser typ. Ja, eller hur? Fan. Går det så högt så pass? Ja, hela stranden försvinner. Men om du kollar på berget, det är det kvällat med. Men om drönaren går verkligen. Aha, nej, det är nog att vågorna går. Då hade man ju sjukt många badat. Ja, eller hur? We made it. De har fått på bild hur höga jävlar. Det är rätt varmt. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance. Är det stopp där? Walk Ja. beside your warm Dit, dit, men inte längre. Så hon då? Only this rock. Okej. Ja. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue,
still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I Utforska lite här. In i grottan. Här vill man inte bli instängd när det blir högvatten alltså. Undrar vad de blåser på. Det är bara lite fladdermöss här också, eller? Jag ser inte. Några timmar är ju det här under vatten liksom. Eller hur? Fan, helt galet. Och det droppar från taket. Ja, visst. Det var rätt svalt där inne. Ser man bli instängda nu. Oj, det blev jag fan. Får ta mig i tofflorna. Helvete vad fort det gick. Oj, det blir djupt här. Shit. Det var inte tanken. Jag hade det på känn. Ja, herregud. Det slår aldrig fel med den här människan. Vad gött? Oj, jäklar vattnet steg sjukt fort. Det gick bara till anklarna när jag gick ut. Och typ minuten senare så bara... Helvete. Delfin eller valar kanske. Man är lite sena i alla fall. Johan ska se om man kan spotta delfinerna med drönaren. Coolt. Good luck. Nu har det stigit fort vattnet. Vad sjukt, jag kan inte fatta att vi står delfiner. De var så nära stranden där. Ja, vad på. Vilken dag.
Nu ska vi gå och slänga ihop lite lunch. Jag har inte käkat än. Nu kurrar det i magen. Vad kan han ha i sån ställe men? Förmodligen inte den godaste maten. Det går lika snabbt att göra nu i bilen. Det står typ här borta. Det som är typ nästan torkat. Jag tror det var så varmt. Det är sjukt. Skrappa ur dem. Ja. Han försvann fort. Han inte ens se vad det var. Jaha. Men det var en kyckling, ris, blandning. Oj jävlar vad gött var med mat. Jag får lite energi. Men nu har vi nog hittat kvällens camp i alla fall. Så vi packar ihop oss och drar dit. Ja, som du sa, det går ju att stå kvar där också. Men det är väl ändå om du vill gå ner och se hur det ser ut senare. Annars känns det ingen vits då. Jag funderar på om jag ska kanske... Jag hade velat typ komma fram och värma vatten och ta dusch. Tänkte att det skulle bli så coolt. Skulle du fräcka till det lite? Vad dålig jag var på det. Kanske med din grej. Jag ska inte ha hår. Inga glasögon nu. Nej, det är sant. Okej, då tror vi. Kan man inte få campa. Så gör man en liten grushög som man står rakt. Det är sval vind, men det gör det nästan bra nu. Konstigt, jag bara kört typ 20 minuter. Det är mycket svalare nu. Men det är lite skugga också. Ja, det är. Men det står att det skulle vara 18 grader i natt. Ja, Det har ju varit 11-12. ja. Nej, mellan 8 och 12 typ Ja, senast. Ja. Kolla hur våran trädgård ser ut. Det var fint. Nu står vi i en fyr. Vet du det va? Ja. Ja. Det är rätt fint. Ja, jättefint. Shit. Vad har den luktat? Uttaget? Ja. Ja. Nej. Helt god. Folk badar ju. Yes. Det är lite halvmäckigt. Ja, funkar. Lyx. Där var det någonstans. Det var folk. Oväntat. Små grillstationer. Jävla nice. Picknickbord. Ja, det var en bra plats det här. Det är varmt igen.
Oj. Det gick i tid. Kommer vågorna in. Tackla. Inte bli bortsvept. Men duschen var gudomlig. Man ligger och slappar i bilen. Och då blir det gourmetmiddag. Johan håller på och bakar här. Typ, inte focacciabröd men någonting gött bröd. Focaccia eller det, Ja just så det, focaccia heter det. Så det är nog focaccia. Jag vet inte om det... För focaccia är väl italienskt egentligen, va? Ja det här. Men det är lite kryddat och fluffigt. Pesto, cheddarost. Bakas i våran ugn då. Och så blir det toppat med serrano och tomater. Kanske lite vitlökssås. Eller aioli. Ja, lite aioli tror jag blir jäkligt gott. Kanske lite piri-piri med. Så. Det är kvar då. Sen kom det gott. Och chipspottar. Det ser så champinjonerna bara. Champinjon. Nej. Det blir jäkligt. Oj, solen håller på att dala neråt här. Nu kommer alla människor ut när det har blivit svalare, så lustigt. Det blir molnig solnedgång tror jag. Nu är det varmran här. Det är lugnt. Det är provsmak. Han är inte dum. Det ser tjusrans ut. Kolla in där. Ja. Ett mästerverk skulle jag säga. Som en liten pizza. Ja. Italien fint. Oh. Ja, de får en toppnotering. Toppnotering. Jag gör nog en 7 kanske. Jag har den där förbättringspotential. Ja, jag kan jag lägga mig lite högre. Är riktigt god. Det är fast. Så som jag brukar säga så fortsätter vi nu ut här så ses vi imorgon. Ha det gott. Ciao! Sådär, mina brallor på tork. Och tvättar dem i duschen. Från saltvattnet. Och som ni ser är det en gråmulen där. Ska ramla gött. Det är sjukt att det kan skilja så mycket på gårdagens nästan 30 grader typ. Jag ska upp där. Ja. Och idag vaknar vi till typ, vad kan det vara ute? Det är ju inte mer än 17-18 grader. 17. Nej, det är Och den moln. varmaste morgonen på länge också. Eller vad Ja. Det är ju inte kallt, men om man jämför med igår som var strålande sol och typ sommar. Det var typ 30 grader i skuggan på Det den. var sjukt ju. Och idag är lite så här grått. Men då passar det bra att köra. Jag har en liten sightseeing på gång.
Så då har vi parkat i nej, nu har jag glömt vad det heter. Camillas kanske? Comillas. Oj, efter att ha kört den sjukt fina vägen längs bergspasset. Picos de Europa. Som vi också faktiskt har varit nere och kört en gång i tiden, några år sedan. Kan ju länka den videon i slutet på denna. För vi gjorde en sjuk hike där. Det är fan vår favorithike. Det är inte så jävla hike av oss. Nej, men den var sjukt nice. magic. Så den är sevärd den videon och sevärd område där. Men det skippade vi nu. För nu ska vi gå och kolla på ett av Gaudis första verk, tror jag. Långt innan han blev känd, höll jag på att säga, men innan han blev känd så byggde han ett hus, ett sommarhus åt någon rik rackare. Här nere. Ja, men Gaudi då? Gaudi. Det är typ Spaniens mest kända. Inte alla vet. Om man varit i Barcelona så har man ju sett och hört Gaudi. Han har en liten säregen aura runt sig. You will see. Det är inte det huset. Det är bara något stort pampigt slott kanske. Jag tror att det döljer sig där bakom. Nej, där är den. Här ser man universitetet. Helt sjukt. Jävlar vad stort. Herregud. Undrar vad de utbildar sig till här. Ja. Ja, det här hade man inte åkt förbi random. Fast vi hade faktiskt varit i grannstaden, Vincent. Det var lite luftigt. Det var en bil i den här. Ja, jävla mysig gata. Ja. En gallraja här. Man kan gå in i huset också, men det kostar 150 kronor för oss. Så det kommer vi inte göra. 7 euro stycket. Ja, eller hur? 7 euro. Det är lite gränsfall. Kanske om jag hade varit superintresserad. Det är typ en getgallra. Ja, tror jag. Han som har dem på 3. Godgammal Citroën här. Oj! De är en stackars saker som går det då. Lite gräs. Kul. Ja, men gud vad gulligt. Snyggt. Vad sjukt. Vad är detta med stället? Helvete. Ja, det var ju eliten som hängde här back in the days. Här är gammalt deluxe. Ja, det var ju en riking Gaudi byggde åt ett sommarhus. Men det floppade till det. Alltså själva... Stan? Ja, jag tror det. Går du dit detta? Wait! Oj, när vi sa i morse att det var lite molnigt och svalare. Att det är lustigt att det skiljer så mycket från dag till dag. Nu, 6 timmar senare så är det svinvarmt igen. Sen går upp mot 30 igen.
Hur sjukt det? Det är varmt. Händer. Ska vi hoppa in i bilen? AC. €158. Kostar det att röra sig. Nu är det nog den dyraste utgift, helt klart. Ja, det är. På långa vägar. Skotta. Nu kör vi vidare mot staden som heter likadant som en bank. Jag ser om ni kan klura ut den. Luringen. Tipset är färgerna röd och vit. Oh. Droppa din gissning i kommentarerna. Och om ni har gillat att hänga med oss i denna videon så betyder det jättemycket om ni vill tumma upp den. Ta hand om er så ses vi nästa tisdag. Ciao!